Det har kommit många rapporter kring det här med smartphone-användandet som ju tar över våra liv på ett bra sätt ibland och på ett mindre bra sätt kan man ju säga. En uppgift är ju faktiskt att ungdomar, å andra sidan så är de mer skyddade än tidigare därför att de ger sig inte ut och går på dans och... Jag försöker välja ord här. De ligger inte lika tidigt längre som de gjorde. I alla fall inte i USA. Och det är på grund av telefonerna. Man stannar hemma och surfar istället för att partaja runt. Och är det här någonting som vi ska glädjas över? Ja. Eller är det någonting som vi ska typ oroa oss över? Jag är helt för det. Som en tonåring som spenderade mer tid i en källare framför en dator än vad man borde göra kanske, så är jag glad om andra får dela mitt lidande helt enkelt. Det var hemskt, eller? Ja, eller det har ju gjort mig till en vettig människa, hoppas jag på. Vad gav det alla timmar framför skärmen då? Det vägrar jag svara på. Men jag tänker, man ska ta det här med en nypa salt såklart. Men jag tänker faktiskt att det påverkar oss. Alltså, vi tenderar ju att se mer negativa nyheter ju mer vi sitter framför sociala medier. Och det påverkar vårt humör och vi blir säkert sämre människor på alla möjliga sätt. Fast det är ju mycket gulliga kattungar och sånt. Ja, också. Det är det de tittar på. Vi har nog olika flöden skulle jag tro i så fall. Ja, det är möjligt. Nej, jag vet inte. Ja. När jag var tonåring så hängde jag ju faktiskt på dans i Värmland på folkparkerna när det var liksom dansband. Och då var man i skogen och drack hembränt och höll på. Jag tror inte att det är precis idealet. Det är väl bra om de är måste hemma man lite och få kramas sätt. Lite? Vi kramades lite kan man säga. Men hade en smartphone räddat dig från dansen? Oh ja. Nej, men jag tror liksom det var tryggare då. Idag är det kanske mer otryggt att hänga ute och dricka hembränt. Men samtidigt tror jag att könssjukdomar ökar. Så att jag är inte helt säker på det där med ligga, att det gäller svenska ungdomar också. Men däremot har man ju kunnat se, och det såg man ju i den här mätningen också, eller undersökningen, att ungdomar röker och dricker mindre. Och jag kan väl bli lite oroad över, nu är jag tidigare fritidsledare så jag vet inte om jag borde säga det här, men jag kan bli lite oroad över att ungdomar kanske blir lite väl präktiga. Jag menar, man ska också ha lite kul och göra lite fel. De knarkar inte istället. Ja, jag undrar det, om det har övergått i röka istället. Nej, men de är ju mer skötsamma. Jag tycker det låter tryggt om de är hemma, ja. Ja, jag tycker det. Jag är ganska nöjd faktiskt. Kan vi ta inte gott av dem? Det är om detta. Tack så mycket för att ni var här. Tack. Mm.